har vi skulder på flera hundratusen. Nej, någon från inkasso. Jag bryr mig inte. Jag struntar i tanken av att vi vet att räkningarna ska betalas. Det är ju en tidsinställd bomb innan pengarna tar slut. Vi tjafsar och bråkar och ingen av oss mår ju bra. Alltså det får inte fortsätta så här. Nej, det här måste ändras. Det går inte. Jag är jättetaggad och peppad för att få till en förändring. Det här kommer bli jättejobbigt.